I förra veckan när Robban gick bort så funderade jag på att jag vill inte se någon av er på den här på väldigt länge. Ingen av er ska upp på den här ramen på jävligt länge. Nu ska vi se här. Torsdag, sittgymnastik. Sen har vi fotbad. Säger du det? Det är lite envis ibland. Precis som du. Var det inte söt? Jo, men inte på oss. Jag är så otroligt tacksam för att vi flyttade in här ungefär samtidigt. Skål för världens mest fantastiska unga dam. Det är nog min sista tid nu. Farväl, ifall att det är så. Ja, farväl. Farväl. Och du ska bli 105, sa vi, va? Ja, vi har ju massvis som vi ska göra nu. Du hade en hel lista.